Madison-gruppens årliga aktieägarmöte kändes alltid mer som en familjeåterförening från helvetet. Kristallkronor glittrade ovanför i det stora konferensrummet när aktieägarna strömmade in. Deras viskningar ekade mot marmorväggarna. Jag satt på bakre raden och slätade ut min enkla svarta klänning, inte designerklänning som de andra kvinnornas, men elegant på sitt eget sätt. Titta vem som bestämde sig för att pryda oss med sin närvaro. Min bror James röst dripte av hår när han närmade sig. Den förlorade dottern återvänder. Jag behöll mitt neutrala uttryck, även om mina händer spändes runt läderportföljen i mitt knä. Inuti fanns dokument värda mer än byggnaden vi satt i, men James behövde inte veta det. Inte än. Hej, James, sa jag tyst. Hur är det med företaget? Han rättade till sin iron slips. Ett flin spelade på hans läppar. Skulle du inte vilja veta det, då? Jag antar att du håller dig uppdaterad om vår aktiekurs från din konsultation. Vad gör du nu för tiden? Innan jag ansvarade hade vår syster Victoria anslutit sig till oss. Hennes lupoans klickade mot marmorgolvet. Olivia, vilken överraskning. Jag trodde inte att du hade råd med resan tillbaka till New York med din nuvarande lön. För 5 år sedan skulle deras ord ha träffat djupt. Då var jag familjens besvikelse. Madison som inte klarade pressen av att arbeta på familjeföretaget. Hon som fick ett nervöst sammanbrott och sa upp sig från sin vice vd-position för att hitta sig själv. Åtminstone var det så de berättade historien. Sanningen var avsevärt annorlunda. Ville bara se hur allt går, sa jag milt. Stora förändringar väntar mig enligt vad jag hör. Victorias perfekt pennade ögonbryn höjdes. Och vad skulle du veta om det? Mer än du kan föreställa dig, tänkte jag, men förblev tyst. Istället såg jag min far inta talarstolen. Hans silverfärgade hår glänste under ljuskronorna. Harrison Madison 3, vd för Madison Group, såg ut att vara den företagshette han trodde sig vara. Välkommen aktieägare. Hans röst dånade genom rummet. Idag markerar ett historiskt ögonblick för Madison Group. Jag lyssnade bort hans vanliga klichéer och tänkte tillbaka på den dag då allt förändrades. Jag jobbade sent som vanligt när jag upptäckte avvikelserna. Små avrundningsfel i räkenskaperna, mystiska konsultarvoden, utländska konton som inte riktigt summerade. Men när jag grävde djupare framkom sanningen. Min far och bröder hade kokat ner räkenskaperna i åratal. När jag konfronterade dem gav de mig 2 val. Hålla tyst och ta en befordran eller lämna utan något. Jag valde alternativ 3. Jag slutade offentligt och lät dem spinna vilken historia de ville. Låt dem kalla mig svag, instabil, oförmögen att hantera pressen. Under tiden tog jag allt jag upptäckte för att bygga något eget. Atlas Capital föddes på ett litet kontor i Singapore, långt ifrån min familjs vaksamma ögon. Jag började i liten skala, gjorde noggranna investeringar och byggde kontakter. Varje gång jag hörde talas om min familj som hånade mitt misslyckande kanaliserade jag den energin till tillväxt. 5 år senare förvaltade Atlas Capital fler tillgångar än Madison Groups hela portfölj. Inte för att någon visste att jag låg bakom det. Jag verkade genom lager av holdingbolag och skalbolag, att hålla mitt namn borta från alla dokument. Min pappas röst drog mig tillbaka till nutiden, vilket leder mig till dagens tillkännagivande. Som ni vet har Madison Group mött en del utmaningar de senaste kvartalen. Utmaningar, jag undertryckte ett leende. Han menade SEK-utredningen som jag i tysthet hade inlett för 6 månader sedan, den som hade fått deras aktiekurs att rasa. Men jag är glad att kunna meddela att vi har fått ett generöst förvärvserbjudande från Atlas Capital. Deras representant kommer också att vara här inom kort. Dörrarna till konferensrummet öppnades och min assistent Thomas kom in. Precis vid Q. Stackars Olivia, viskade James tillräckligt högt för att aktieägare i närheten skulle kunna höra. Kunde inte ens behålla hennes jobb här. Nu måste hon se oss lyckas från sidan. Victoria skrattade, det lät som krossat glas. Åtminstone hade hon förstånd nog att dyka upp idag. Kanske lär hon sig något om riktiga affärer. Jag tittade på min klocka. Om exakt 3 minuter skulle de lära sig hur riktiga affärer såg ut. Thomas närmade sig talarstolen och räckte min för en pärm. Även från bakre raden kunde jag se hans händer skaka lätt när han granskade dokumenten. De här villkoren. Tittade han upp. Förvirring grumlade hans ansikte. De är annorlunda än vad vi diskuterade. De ursprungliga villkoren var provisoriska, svarade Thomas smidigt. Det slutliga erbjudandet är inte förhandlingsbart. Jag såg min fars ansikte blekna när han läste vidare. De nya villkoren var brutala, rättvisa, men utformade för att beröva honom och mina bröder all verklig makt i företaget och trodde att de skulle driva för alltid. James ryckte pappren ur vår fars händer. Hans arroganta leende vacklade när han läste. Det här är löjligt.
Vilka tror du att de är? Atlas Capital K är väldigt noga med villkoren, sa Thomas och mötte min blick kort. På tal om det var min ledtråd. Jag stod och slätade ut min klänning medan jag gick mot podiet. Klicket från mina klackar mot marmor tycktes eka genom det plötsligt tysta rummet. Hej, pappa, sa jag lugn. Jag tror att du skulle presentera den nya ägaren till Madison Group. Blodet rann för hans ansikte när förståelsen grydde. Bakom honom släppte James förvärvspapperen. Victorias perfekt målade mun föll upp. Nej, viskade min pappa. Det är inte möjligt. Jag sträckte mig i min portfölj och drog fram ytterligare en uppsättning dokument. Det är det faktiskt. Atlas Capital är redo att gå vidare med förvärvet. Om du inte föredrar att jag delar några intressanta historiska dokument med sig förstås. Rummet utbröt i viskningar. Aktieägarna lutade sig framåt i sina platser och kände blod i vattnet. Min pappa grep tag i podiet så hårt att hans knogar blev vita. Du skulle inte våga, väste James. Du skulle förstöra allt. Jag vände mig mot aktieägarna och kanaliserade varje läxa om auktoritet som min pappa någonsin hade lärt mig. Mina damer och herrar, låt mig presentera mig ordentligt. Jag är Olivia Madison, vd för Atlas Capital, och jag tror att vi har några förändringar att diskutera. Tystnaden som följde var öronbedövande. I det ögonblicket kristalliserades 5 år av noggrann planering, av att arbeta i skuggorna medan de hånade mitt misslyckande, till en perfekt seger. Men det här handlade inte bara om hämnd. Det här handlade om rättvisa för varje anställd de hade utnyttjat, varje investerare de hade lurat, varje regel de hade trasiga, i tron att deras namn satte dem över lagen. Nu, sa jag och intog min fars plats vid talarstolen. Ska vi börja? Nästa timme förflöt i en suddig blandning av juridiska dokument, aktieägarfrågor och det ihåliga ljudet av mitt familjeimperium som smulade sönder. Jag stod vid talarstolen och redogjorde för Atlas Capitals planer för Madison Groups omstrukturering medan min far och mina syskon satt i chockad tystnad. Sammanfattningsvis, avslutade jag, kommer Atlas Capital att behålla Madison Groups namn och kärnverksamhet, men med betydande förändringar i bolagsstyrningen. Fullständiga revisioner av alla divisioner kommer att påbörjas omedelbart. En framstående aktieägare räckte upp handen och den nuvarande ledningsgruppen kommer att utvärderas baserat på meriter, inte familjeband. Jag mötte James blick. Vissa förändringar kommer att vara nödvändiga med tanke på vissa oegentligheter i redovisningen som jag upptäckt. Rummet utbröt i oroligt mummel. Min far hittade äntligen sin röst. Ni kan inte göra så här. Han reste sig, hans ansikte rodnat av ilska. Var ni familj? Familjen höll min röst lugn. Var det familj när ni erbjöd er att begrava mina upptäckter om utlandskontona eller när ni hotade att förstöra mitt rykte om jag inte förblev tyst? Victoria hoppade upp. Du ljuger. Pappa skulle aldrig rusa. Sitt ner, Victoria. Jag drog fram en annan mapp. Om du inte vill att jag ska dela med mig av detaljerna om din kreativa bokföring i de asiatiska dotterbolagen. Hon sjönk tillbaka i stolen, ansiktet blekt under sin perfekta sminkning. Mötet är avslutat. Jag meddelade att aktieägarna kommer att få detaljerad dokumentation av förvärvsvillkoren. Mitt team kommer att påbörja övergångsförfarandet omedelbart. När aktieägarna gick ut, med många nyfikna blickar mellan mig och min familj, dök Thomas upp bredvid mig med en surfplatta. Pressmeddelandet är klart, mumlade han. Och din fars privata filer har säkrats. Jag nickade. Låt säkerhetsvakter eskortera dem till konferensrummet. Vi behöver ha en familjediskussion. Minuter senare satt vi runt det massiva konferensbordet där jag hade deltagit i otaliga möten som vice vd. Utsikten över Manhattan genom golvet till de slingrande fönstren var densamma, men allt annat hade förändrats. 5 år. Min far bröt tystnaden. Planerade du detta i 5 år? Egentligen öppnade jag min laptop. Jag planerade det i 5 år. 3 månader och 14 dagar. Ända sedan natten du gav mig en ultimatum. Håll tyst om bedrägeriet eller gå utan någonting. James lutade sig fram. Det var bara kreativ redovisning. Olivia, alla gör det. Nej, James. Alla begår inte systematiskt bedrägeri. Jag drog fram ett kalkylblad. Ska vi diskutera skalbolagen på Caymanöarna eller de falska konsultarvoden du använde för att dölja förluster? Hur byggde du? Viskade Victoria, Atlas Capital. Jag log. Med varje dokument jag kopierade innan jag gick, varje kontakt jag fick, varje läxa du lärde mig om hänsynslösa affärsmetoder, tillämpade jag den bara mer etisk. Du kommer att förgöra oss, min fars röst knakade. Allt jag byggde, allt du korrigerade jag. Men jag är inte här för att förgöra Madison Group. Jag är här för att rädda det.
Jag vände på min laptop och visade den prognoser för företagets omstrukturering. Atlas Capital specialiserar sig på att vända krisdrabbade företag. Vi städar upp dem, gör dem legitima och bygger hållbar tillväxt. Det är vad jag erbjuder Madison Group. En chans till inlösen. Och hur är det med oss? Krävde James. Det beror på dig. Jag mötte var och en av deras blickar i tur och ordning. Victoria, du är faktiskt briljant på internationell marknadsföring när du inte döljer förluster. James, dina kundrelationer är starka, även om din etik är svag. Och pappa, jag passade. Du byggde något fantastiskt innan du tappade bort dig. Vad säger du? Frågade Victoria försiktigt. Jag erbjuder dig ett val. Inte det falska valet du gav mig för 5 år sedan, utan ett verkligt. Du kan bekämpa detta. Försök att utmana läckorna från förvärven till pressen. Gör saker röriga. Om du gör det får sig allt. Du kommer att ställas inför åtal och Madison Groups rykte kommer aldrig att återhämta sig. Min pappas ansikte hårdnade. Eller så kan du förtjäna dina positioner ordentligt den här gången. Arbeta under Atlas Capitals överinseende. Lär dig att göra saker lagligt. Bevisa ditt värde bortom ditt efternamn. Förväntar du dig att vi ska arbeta för dig? Fnös James. Vår lilla syster. Nej, jag förväntar mig att du ska arbeta för Madison Groups nya vd. Jag har 3 mappar över bordet. Sara Shin börjar nästa vecka. Hon är briljant, etisk och har inget tålamod med berättigade chefer som tror att regler inte gäller för dem. Du tar inte kontroll dig själv, frågade Victoria förvånat. Jag byggde Atlas Capital för att reparera trasiga företag, inte driva dem. Sara kommer att hantera Madison Groups omvandling. Jag kommer att fokusera på Atlas större bild. Jag reste mig upp. Du har 24 timmar på dig att bestämma dig. Väldigt klokt. När jag vände mig om för att gå stoppade min fars röst mig. Varför ge oss en chans överhuvudtaget? Varför inte bara förstöra oss? Jag tänkte på alla anställda som var beroende av Madison Group för sin försörjning. På kunderna som litade på oss. På det arv min farfar hade startat innan min far korrumperade det. För någon sa en gång till mig att sann affärsframgång inte handlar om att förstöra värde, det handlar om att skapa det. Jag mötte hans blick. Du lärde mig det, pappa, innan du glömde det själv. Senare samma kväll stod jag på mitt riktiga kontor. Översta våningen i Atlas Capitals huvudkontor tvärs över staden. Solen gick ner över Manhattan och målade himlen i nyanser av guld och rosa. Min telefon surrade av ett sms från Victoria. Jag vill träffa Sara Shin ordentligt den här gången. Sedan James, då där prognoserna du visade oss. Jag har några idéer för legitim tillväxt på den europeiska marknaden. Slutligen, min far. Jag hittade morfars ursprungliga affärsplan i mitt skrivbord. Vill du äta middag med mig? Det finns saker jag behöver säga. Jag tittade på deras meddelanden och kom ihåg den rädda, arga flickan som hade flytt från New York för 5 år sedan. Hon ville ha hämnd. Men någonstans på vägen hade byggandet av Atlas Capital lärt mig något mer värdefullt än hämnd. Min assistent knackade mjukt. Fru Madison, familjen Shins privatjet har just landat. Sara kommer att vara redo att börja på måndag. Tack, Thomas. Jag tog upp min telefon och skrev svar till Victoria. Sara är ledig till frukost imorgon. Klä dig för jobbet, inte för sin skull. Till James, ta med dina idéer till övergångsmötet. Endast juridiska idéer. Till min far, middag imorgon. Ta med morfars plan. Pappa, ta med dig själv, inte själen. Jag vände mig tillbaka mot fönstret och såg stadens ljus börja glittra. För 5 år sedan hade jag lämnat Madison Group med ingenting annat än bevis på deras bedrägeri och en beslutsamhet att lyckas. Nu äger jag deras företag, men istället för att förstöra dem erbjöd jag en chans till återlösning.